Har du en plan B för din verksamhet? Kontinuitetshantering handlar om att se till att verksamheten fungerar oavsett vad som inträffar. Om fler kontinuitetshanterar så stärker vi samhällets beredskap för kriser och krig. Först ska du lära känna din verksamhet. Vad måste alltid fungera? Vad är den beroende av? Nästa steg är att titta på vad som kan hota din verksamhet och vad du har för möjligheter att se till att den fungerar, även vid störningar. Till sist ska du göra det som krävs för att verksamheten bättre klarar störningar. Till exempel att ta fram planer för andra sätt att arbeta, att investera i reservkraft eller att överföra nyckelkompetens till fler personer. Men det kan också vara att minska sannolikheten för att en risk inträffar. MSB ger stöd till samhällsviktiga verksamheter genom metodstöd och utbildningar. msb.se/kontinuitetshantering. Tillsammans ökar vi samhällets motståndskraft.